Minnah till lillebrorsan David. Ja, hur var det att höra favoritlåten av favoritsyran då? Underbart. Ja. Hurdan är hon egentligen när man inte möter henne i tv? Bråkig. Ja, jag visste det. Där har vi det. Sanningen. Bra David. Juryn, också bråkig. Minnah, jag tycker faktiskt att du är en av dem som har utvecklats mest i den här tävlingen. Som man verkligen har kunnat följa och verkligen se steg för steg. Att du blir bättre och bättre. Och du bjuder ikväll bjuder på en fantastisk show. Eldigt, kaxigt, känslosamt. Ja. Tack. Men Minnah, stå och skrika på lillebrorsan så där på scenen. Det gör du inte. Nej, jag skojar bara. Så här, en sån här slags låt och det här soundet, det känns som att den här ljudbilden, det känns som gjutet för dig. Så gör en skiva någon gång så tycker jag ska låta så. Det finns en slags allvarlig underton och en lekfullhet och framförallt en stilfullhet. Så att ikväll får du faktiskt full pott av Bagge. Tack! Ja, Minnah, jag tycker att det är rätt spännande med dig, för privat sådär så är du en ganska lugn, tillbakadragen tjej, upplever jag i varje fall. Men i stundens hetta så kan du fånga upp momentet och verkligen göra det till ditt eget. Det här var spännande och innovativt. Jättebra. Tack.